där. Svensson ser inte mycket, men han tar ett täck på Oskarshamns spelare. Han fortsätter att surra runt Svensson i nät. Kostadinski skjuter. Ja, vackert, vackert. Agnesved skickar in den. Lite problem för Johansson. Det var en styrning framför. Utläge där. Retur uppstår och vi har 2-1. Han har gjort det här utav Svantesson. Ja. Oj, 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 ja. Halv minut kvar. Åh, vilket spel, och där sitter den där matchen. Bra nedtag. Ja, vilket spel här nu. Där sitter 2-0. Rullar man upp med stråförsvaret. Utan innan och ja. Tröck upp i Lexi bakom mål. Ja, bra spelat i Markman. Bra täckt utav Svantesson, tror jag det var. Absolut. Det var... Bratt. Dansare. Oj, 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 oj. Det var lite turligt. Men icke för ty så.